Hej allihopa! Välkomna till en helt ny video. Idag hade jag bara tänkt att säga att jag har startat en YouTube-kanal här. Och jag vet inte så mycket om YouTube. Alltså, jag har ju kollat på massa videos och så. Men det är så att jag inte har haft en YouTube-kanal innan. Just när jag kom i studsmatta. Ja. Så det är det jag liksom gör nu. Men, ja. Men, ni kan gärna prenumerera, kommentera och likea. Så skulle jag bli jätteglad. Och så skulle ni gärna kunna kommentera om ni vill att jag ska göra flera videos här. Om ni vill så kan ni kommentera vad ni vill att jag ska göra för videos här. Typ som att hur man lär sig göra flickis, hur man lär sig stå på händer. Och hur man lär sig saker. Men liksom så kan ni ju kanske skriva om ni vill. Att det som ni vill lära er, det kan jag lära er. Så jag kan nästan allting som har med det att göra. Så ja. Men hoppas att ni kommer gilla mig här. Så ja. Glöm inte att prenumerera, kommentera. Gilla videon och slå på notisklockan. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra, hej då!